Och i denna sena timme har vi med oss en ny lyssnare. Det är Gun ifrån Hede. Hej Gun! Hej! Välkommen! Gun, det här är inte första gången du ringer in till Hammerdals lokalradio. Nej. Du ringde in i förra månaden och avslöjade ett recept. Ett kakrecept som gått i din släkt i generationer. Ja, det var farmors. Och vilka reaktioner blev det? På vad? Blev det stå hej över att du avslöjat släktens recept? Nej. Så vad får du att ringa in till oss i denna sena timme? Jo, jag skulle vilja hälsa. Till vem skulle du vilja hälsa? Jo, jag skulle vilja hälsa till min mamma. Till din mamma? Hon heter Gurli. Och var bor din mamma? Hon bor på service. Och vad vill du hälsa till henne? Om hon lyssnar? Tror du förresten att mamma är uppe så här? Det tror jag. Hon är en nattuggla. Jo, jag vill hälsa henne att...
Hallå? Hallå? Hallå! Den där! Hallå, jag... Den där! Nej, jag är präst!